Okej, okay. Fortsätt spela. Där är vi. Jag hör hans krokodilspel. Krokodilspel? Ja, det är något krokodilhuvud som bara lyfter upp i marken. Och där är Ranger, dina drar mig, dina drar mig! Sorry, vad ni hörde ni till att höra. Jag tror att ni ska ha lite avstängning. Krokodilspel, så vi får ner på mig. Och Ranger. De kan kasta växis också, de är skit tråkiga. Jag slår... Ja, jag fick totem! Totem! Dock så kan du inte ha shield när du har totem också. Men det... Man ska... Nej, men man ska ha den i västerhanden. Så du kan inte ha skölden på dig. Om du ska använda den hela långa totem. Men då är... Ja, där är Enderman. Vart då? Spännande. Vad ska jag ha för trollingsflaska till? Nästa på Ravager, eller?
Du, jag vet inte. Jag har inte riktigt tid att bry mig. Men det här är ju skitbra att vi får en massa emeralds, för då kommer vi få det där skärpa tåsvärdet. Ja. Men den här idioten, gör jag med den också. Det är en evoker som åker runt, så är det väl, är det... Nej, det är en vanlig pilbågsskytt som åker. Ja, det är pilbåg, ja. Nej, det, jag vet inte hur vi gör. Jag börjar tänka ut... Ni är i och för sig... Jag får väl helt enkelt göra så här, ja... Varelsen av Raiden, hoppas jag. Annars blir jag lite emotionell. Eller vad man ska säga. Och Jerry bara går runt där och bara, ja men vilken urte, vänta! Jag fastnade ju här i förut, så det kan ju vara att du får här. Men det var ju inte jag. Nej. Det var en annan som fastnade här också förut. Jag fightades med den där delen. Och en... Till vänster här var det också som passade, så det var då jag dog av Endermännen. Han stod här i vattnet. Alltså, att det ändå blir dig så gör ju inget om vi dör. Men vi har nog dött ganska mycket psykiskt, tycker jag. Ja, det har vi ju. Ska vi kolla chatten, eller? Övertygare, Enderman, häxa, Enderman, plundrare, ja.
ju vara typ det som vi hade upptagit idag, men det är ändå rätt mycket för en raid. Leta nu. Ja, jag ser, Ja. Ute vid vattnet vid min säng. Där, ungefär där vi dödade den här röverten i fönstret. Det är en man kvar, det är Hitler. Men vi klarar av honom. Nazi är besegrat. Hejdå Hitler. Du fick en pickaxe. Nej, ser du. Effektivitet 2. Ser du? Det här. Det går ju inte. Då vet ni. Vi måste sova. Vi kan inte ha det här på natten när vi kommer här. Ja. Hittar du inte en säng nu? Men det är en dörr. Det är en dörr. Ah, nej, jag kommer inte till den nu. Ta den andra huset då. Nej, det var inte. Så döda. Fläsk, kollektor. Andersson. Vad är det? Jag vill. Nej! Inte med fläkt. Jag vill bara se just nu. Du har svårt att bli dörr nu! Kan du få lägga dig? Men! Fortfarande monster i närheten. Alltså. Så lägger de spels i. Hur är det? Har du hittat någon säng? Testa. Yes! Let's go! Vänta nu, det här är den här videon. Nej, jag kan inte ens pausa, vi måste fortsätta med den här. Nu kommer grin in! No! Det är sån här flygande idioter man bara... Nej, ja. Väx. Det går inte. Jag hinner ju inte. Det gör det ju inte. Snart kan jag bara det där skälpa svärdet av en blacksmith. Det här måste ju vara den sista röden. Annars så... Jag trodde verkligen det var förra. Typ, jag spenderar natten på att sova, men du kommer nog behöva. Där är en växt.
jag ser dina grejer. Ja, han är där. Mm. Jag ser honom! Walla! Nej, så dog du precis bredvid där jag står och ska fixa mina grejer då. Jag trodde du kunde tappa han. Han dör också tre gånger. Walla himmaren! Nej, det är, jag tar aldrig slut. Skada av den här rörhålan. Var det dig eller? Nej, va? Nej. Men alltså, jag måste gå in, stänga dörren. Nej, jag orkar inte. Nu går det inte att stänga dörren. Nu vet jag inte ens vilka armor som är din. Nej, vilka inte, som jag, är min. Inte jag heller. Jag har inte ens skor eller hjälm. Nej, jag har typ allt här. Kom in i det här huset. Vilket hus? Ja, där jag är. Jag tog dem inte ens. Jag är ju fullt inventory. Men jag också, vad är det? Hjälm? Jag också är fullt inventory. Och typ trasiga himla grejer. Det är inget skit. Jag har 42 emeralds på mig. Jag har fortfarande inte skor. Nej, men jag har trasiga skor, bara ett par. Oh. Allting är helt trasigt. Ska vi dra härifrån? Ska vi försöka sticka alltså? Men jag har inte mina emeralds. Hur många emeralds har du? Jag har alla. Jag har 42 stycken. Annars. Ska vi bara dra? Ja, jag känner det. Och sen så tar vi båtarna i inventoryt. Jag har båda båtarna, jag slänger ut den. Nice. Så, och sen så tar vi och drar till vattnet. Men vart är det helt och hållande? Vänta, jag ska bara göra en sak. Jag kutar ut här. Kom, se ut. Fast vi vill ju inte missa när vi vinner. Alltså, vi är ju så flott. Fast vi drar. Men det går inte, de slår ihjäl oss. Vi har ju inget, allting är trasigt. Hur ska vi klara en värld när vi inte har någonting som funkar? Vi fick i alla fall emeralderna. Det var ju faktiskt viktigt. Den här staden, den är ju helt körd. Elefanten har väl något så konstigt på elefanten. Nerskrivet någonstans. Om det är minus, bara minus 70 eller någonting sådär. Så vi har typ 2000 steg och åka. Alltså shit, det var inte riktigt. Ja, det har ju halvt. Stänga ner. Ja, men det här är roligt. Här är puffor. Vänta, ska vi se. Vänta, oh, jag har fortfarande kvar min spawnpoint där. Ja, vi måste hem och sova där. Om vi dör nu, alltså då. Jag vill inte ha någon sån här.
fult språk och då måste man ha read. Då är det ju utgåringar som får vara inslutning på det här. Nu ser man elefanten. Det där var ju någonting ute i luften. Det är bara en bugg. Jag ser det. Det är min näsa och så är det svårt att åka. Det är en bugg tror jag. Det här är elefanten, jag ser den. Alltså, jag älskar det här elefanten, den är så himla tidig. Och det var i sidan, alltså det är det bästa. Iron Cullen var bra, men alltså det är typ en End Island i Overlord. Nej, det är bara något dirt. Första. Ska jag stänga av inspelningen också? Godnatt!